Ja. Andreas Ek, 46 år, västeråsare. Jag är systemutvecklare, jobbar med sälj. Tidigare, sen fyra år tillbaka så har jag på med bara 100% WordPress. Tidigare innan dess så var jag Microsoft-konsult, massor av EP-server. Och var van vid det. Jobba på företag som Capgemini, Framfab, Bubblan där, 00. ABB, en liten kort sväng, sen har jag varit egen sen 04, internetfabriken och Flowcom. Och just nu så är jag helt egen Andreas Ek AB. Namnet är satt för att jag ska vara helt egen. Jag älskar open source, DevOps, teknik, massa sånt. Gillar att uppfinna och bygga, och sen tycker jag mycket om att flyga radiostyrt också. Och jag är faktiskt väldigt nervös för den här presentationen, för annars brukar jag köra teknik. Ja, det vet ju du. Jag brukar köra teknik, deploy-kedjor och flytta databaser och sånt. Här ska jag ju försöka låta bli prata teknik. Det kommer att bli utmanande. Och hur mycket vi orkar. Det är sent. Jag är trötta. Jag tänkte prata om projektprocessen för mig och för er som konsulter och som frilans. Men hur ser det ut? Vad jobbar ni med? Vad gör ni? Är det någon här som jobbar som konsult eller som frilans? Är det någon här som beställer WordPress-lösningen? Också, ja. Också, ja. Ja. Ja, härligt. Bra. För det är den delen jag skulle vilja prata om då, kring de här bitarna. Och jag har ingen... jag drar mina egna erfarenheter sedan tidigare. Alla de olika situationer jag har varit i. Så samlar jag ihop några saker kring det här som jag tycker att man kan tänka på i. När det handlar om sälj, jag ska dra in mitt projekt och få kunden förhoppningsvis att nappa på ett avtal någonstans. Och avtalet, när det är satt, så övergår det i något slags projekt och lite tankar kring det. Och förhoppningsvis så får vi ett avslut på projektet, om man kan tänka på det. Och så övergår det i supporten. Kan det vara något? Ja. Bra, och sen stoppa mig gärna, ställ frågor och du behöver inte vara så stelt här inne, vi är, tycker jag. När du säljer så handlar det egentligen, tycker jag då, om att hjälpa kunden att gå ifrån ett diffust behov. Någonstans så har man ju hittat på att det här behöver jag ha. Och man kanske ventilerar med någon, pratar med någon. Jag fick för ett halvt år sedan så fick jag ett samtal över telefon där min nuvarande kund ställde frågan: du, kan man generera pdf-er ifrån siffror i en databas? Och så började det. Det var liksom väldigt diffust och luddigt. Och sen från det så gick vi till någonting konkret. Så säljet handlar ju ganska ofta, tycker jag, om att hjälpa kunderna att bli konkret i sina behov. Alltså, jag behöver en ny WordPress-sida. Det kan ju vara så enkelt. Och där, när det handlar om behovsanalys kan du göra och så. Så att plocka fram rätt lösningsförslag är det du gör då för att komma över till det konkreta. Jag brukar också tänka på kunskapsnivån hos den du ska leverera till. Även om jag kanske kan konstruera någonting väldigt komplext och superavancerat i teknik och deployment och så, så är det inte alls säkert att det landar rätt utifrån mottagarens sida. Så checka av i säljet, vart ligger vi någonstans? Och är det en väldigt stor diff mellan vad du vill eller tycker att kunden ska ha och vart kunden ligger någonstans, så åligger det dig som leverantör också att hjälpa till att överbrygga den glipan och vara pedagogisk. Räkna med ett pedagogiskt moment i dina offerter. Ta med utbildning och så vidare. Va? Inte bara fokusera på lösning. Något annat som jag tycker är ganska spännande, det är det här med budget. Och jag ställer ganska ofta frågan, vad har ni tänkt för budget för det här? Och jag får nästan aldrig ett svar.
För att det törs man ju inte röja. Eller hur? Man tror ju att man har en fördel som beställare. Man håller inne med budgeten. Men det är ju faktiskt så att jag vill ju erbjuda någonting som är rätt anpassat. Har man bara 10 000 kronor till någonting, ja, då antingen så kan jag välja då att kliva av, eller också så ska jag ta fram någonting som är 10 000 kronor och förklara vad det är för någonting. Så jag tycker att det är schysst faktiskt att vara varandra nära när det handlar om budget och vara överens. Ja, men vi ska hålla oss inom det här. Det här är vad jag har tänkt mig. Det här hitåt ska det vara. Och inte liksom göra ett kortspel av det mellan parterna. Det är också faktiskt så ganska ofta att jag tycker att budgetsnacket leder också till den där kunskapsnivån. Att göra en enkel hemsa, om man nu kan säga så. Det är inte 3000 kronor. Jo, om du har någonting på lager som ligger. Ett färdigt paket. Så här kommer det se ut. Exakt, det här får du ingenting annat. Ja, då kanske du kan hålla dig där. Men det är betydligt mer. För att alla kunder är unika. Alla affärsbehov är unika. Så det blir alltid jobb som behöver utföras och göras. Jag tycker det är jätteintressant också att fundera ganska mycket på förväntningar i organisationen. Vad är det du egentligen säljer för någonting? Ja, konkret så kanske säljer konsulttimmar. Men det är egentligen så att när du kliver in i ett annat företag så kommer du med en kompetens och erfarenhet och kanske teammedlemmar. Så det kanske är någonting annat än bara timmar eller en webb eller någonting sånt som du säljer. Så fundera på det. Den där kan jag inte nog snacka om, tycker jag. Mottagare. Identifiera vem är det som ska ta emot det här. Det ska vara jättetydligt. Det ska alltid finnas en intern projektledare hos den du levererar till. WordPress är ju tacksamt idag att sälja, tycker jag. Tidigare tycker jag Episerver var väldigt tacksamt för att man fick massa säljmaterial och det var så liksom etablerat och så. Idag är det ju, kan du peka på WordPress. Ja, 41% av marknaden på CMS-sidan. Det är ganska starkt. Det finns också en fälla här och det är att WordPress anses ju vara så enkelt. Och det är så lätt och sådär. Men jobbet måste ju i alla fall göras. Du måste i alla fall identifiera vad det är för någonting du ska uppfylla och vad det är du ska leverera. Så det spelar ingen roll hur enkelt eller hur bra temat det är. Så det kan många gånger vara en väldans otjänst där, tycker jag. Men WordPress största styrka tycker jag är igenkänningen. Det finns ju alltid någon som har haft någon slags kontakt med det. Ja. Så på så sätt tycker jag att liksom WordPress som bas i det man erbjuder är väldigt, väldigt bra. Hur gör du för att få fram budgeten rent praktiskt? Bryter ner så mycket det går. Och försöker få det så konkret som det bara går. Och ibland så får man chansa. Och där är ju, tycker jag, en sån väldigt stor utmaning med fastpriset när vi kommer dit. Och det, jag skulle nog säga så här, att fastpris kan man bara erbjuda när man har gjort någonting tidigare. Kan man hålla sig där så är man ganska safe. Annars är det löpande timmar. Och det är ju både för mig som leverantör och som för mottagaren, för kunden. Det ska ju funka på, det ska vara lönsamt för båda. Det är en relation, det är ju en affär man gör tillsammans. Jag har också tänkt på startade budgetet där. Alltså det är ju de projekten som vi har haft, så är det ju alltså, vem är det som gör vad? Kunden gör kanske en del, har väl material för förr, vilken form har det, text som ska bearbetas, är det färdig, bildmaterial må kanske bearbetas. Det är inte bara WordPress. Nej. Nej. Det är så mycket annat. Jobbet ska göras. Ja. Absolut. Och det är lätt att fastna i den teknikvinkeln. Det är liksom här WordPress, då är det enkelt. Hur säkerställer du vad kunden upplever att han köper? Alltså, förstår du? Jag menar, alltså, hur säkerställer du att han har förstått vad du säger? Oftast, om jag har tid och möjlighet, så jag tycker ju att någon slags proof of concept tycker jag är underbart. En prototyp eller något utkast eller någonting som i alla fall visar någonting.
där man kanske gör en någon slags förstudie av något slag eller någon förhandsvisning av vart man är på väg någonstans. Det tycker jag är ett jättebra sätt att få till. Så en proof of concept där man gör minsta möjliga för att säkerställa att ja, men vi är på rätt väg. Men då är referensgrund och så gamla kundcase och visar det också i det fallet. Ja, ofta. Men och ofta i min försäljning så har jag ju oftast med mig då ett antal plugins och teman och sätt att göra det på som jag pekar på. Så här är det möjligt att göra. Det är otroligt lätt att lova någonting stort. Och WordPress tenderar ju att vara ibland ett korthus som du väljer plugins från diverse ställen. Så man ska kunna sina tillägg, alltså. Det tycker jag. Ni nickar, ni vet ju hur det är. Jag tänkte ge ett litet verktyg som jag använder för att beräkna min säljtid. Jag vet inte, har ni sett något liknande? Jag tycker det här är ganska intressant faktiskt. Om vi tänker oss att jag har en kund som heter Arne Svensson. Om jag planerar in vilka aktiviteter behöver jag göra för den här personen och beräknar dess tid. De här aktiviteterna kommer att ta de här 10 timmarna. Och jag gör en väldigt höftande uppskattning om att ja, det här kan röra sig om 200 000 kronor. Det här projektet. Det är på ett ungefär. Jag tror att det har en sannolikhet att göra att den här affären är ungefär 50% att den här trillar in. Så dividerar jag ut den intäkten på de timmarna och då visar det här att den här insatsen, den här säljinsatsen, den har en kapacitet, en möjlighet på 10 000 kronor per säljtimme som jag lägger ner. Hyfsat viktig. Och på samma sätt gör jag de andra. Och då kan jag genast se här att okej, den här, jösses, den här borde ju vara prio 1. Så det här kan hjälpa mig som ett säljverktyg. Vad är det jag borde fokusera på när jag har lite olika trådar jag behöver göra? Jag tycker den är enkel och tydlig för att synliggöra var ska jag lägga mina insatser någonstans just nu. Så det var ett Excel-ark eller har du verktyg? Ja, nej, jag använder Google Drive. Liksom. Ja. Och det är för övrigt otroligt effektivt. Det finns ju otroligt mycket man kan lägga in i spreadsheets där nu. Som jag har sålt för så har ju det här alla säljare haft något liknande. Ja. Säljchefen överför det och säger pekar med hela handen. Ja. Jag tycker den där är ganska enkel. Får inte göra det för komplext heller. Men det där hjälper mig i alla fall. När det gäller sen säljet och inte vara det här krängaren så tycker jag att Britt-Marie Janell har en jättebra bok. Köp den här och läs den. Den här kan man läsa om flera gånger. Det finns massa konkreta modeller. Så här kommer nog antagligen kunden att tänka. Så här borde du tänka. Och det handlar mycket om att backa och låta affären ta sin tid och vara tydlig. Så den där, jag tycker mycket om den här boken. Och speciellt då som sagt om man inte tycker om. Det är väl ingen av oss som tycker om lite krängare. Då tänkte jag gå över till avtalet. Det är okej. Och för min del, jag vet inte hur det är för er, men för min del är ligger oftast avtalet, eller offerten blir avtalet. Jag vet inte hur ni gör. Men lägga tid på offerten och få den bra och lägga in det juridiska i den. Så kommer den, när den väl blir accepterad, efter ett antal versioner så ligger den som ett avtal mellan mig som leverantör och min kund. Så den är värd att lägga ner mycket tid och kraft på, tycker jag. Jag använder Almega som grund. Finns att köpa. IT-telekomföretagen har lite olika inriktningar på det. De kostar i och för sig en slant, typ 80 spänn styck eller någonting sånt där. Och det står här att man ska skicka med de här bilagorna i offerten. Jag tycker att det blir ganska snyggt. Det är väldigt bra för det är nästan ingen kund som ifrågasätter dem. Nej, det här är standardavtal. Det baseras på avtal 90 sedan ganska lång tid tillbaka. Ligger hyfsat fokuserat mot fördel som leverantör faktiskt, skulle jag säga.
Men då ligger den här som grund och sen så ligger min offert som ett avtal ovanpå. Så den här ligger i grunden. Här regleras sekretess och förseningar och allt vad det kan vara för någonting. IT-tjänster är väl den jag oftast använder. Sen kan jag tycka det är jätteintressant nu, men det finns en som heter Agila projekt. Spännande. Faktiskt. Och ofta så passerar de här igenom kundens juridiska avdelningar för att det är standard. Får de ett Word-dokument och liknande så ändrar de här raden. Ja. Får de ett tryckt dokument så kommer inte den saken. Så det är faktiskt. Ja. Jag tänkte, vi kan titta på en enkel offert. Hur den ser ut från min sida då. Och då ska jag över. Så. Där. Och det är två sidor, så det går ganska snabbt. Skriver om projektnamnet. Gärna någon bild så att man associerar med någonting. Version på det här, för det kommer att ändras. Kommer att uppdatera den här. Man skriver en bakgrund om varför har man kommit hit där man är. Vad är den här offerten? Varför är vi här där vi är? Eventuella behov som du har kommit fram till i någon slags behovanalys eller så. Och omsätter det till krav. Det här systemet ska innehålla... Det ska tillgodose de här kraven. Du har antagligen ett lösningsförslag. Så här tycker vi att man ska göra. Ett genomförande med tidsuppskattningar på det. Om det nu är ett löpande projekt så tycker jag att även om det är fast pris så tycker jag att man ska ha en tidsuppskattning på saker och ting. Den där tycker jag är jätteviktig. Vad är det som inte ingår i det här? För den är lite lurig alltså. Och det är ganska ofta man får peka på det här. Det ingick inte webbhotell. Det ingick faktiskt inte licenskostnad för extra moduler eller någonting sånt. Så lägg lite tid på vad som inte ingår. Så har man rätt ut det och det finns mer. Och den där tycker jag att jag ofta får kämpa med själv. Vad händer med förändringar inom projektet? Hur hanterar vi uppkomna förändringar? Hur gör vi när vi har bestämt att vi ska byta ut ACF till papper istället? Och då oftast så kommer man överens om att man gör det här skriftligt. Och i kanske accepterat mail ageras från en viss person som ett skriftligt tillägg i avtalet. Så har med förändringsaspekten också. Men det är bara om du jobbar med fastpriskoncept då, tänker du? Inte om du har en... Om du har ett agilt projekt med till exempel Lecco eller med sprintvisa avstämningar. Då blir det varför inte? Vi behöver utöka sprintmängden. Vi behöver ha ett team till. Ja, jo. True. Så absolut. Så även ett agilt projekt ska ju hyfsat tillåta förändringar. Kanske inte i vad du gör för någonting, men hur du gör. Övriga kostnader. Det här är jätteskönt tycker jag då, som gammal Eppi. Räv, licenskostnader, vad är det för någonting? Fast de kommer ju där ändå, för det är lite specialpluggar och lite annat som ska in där. Villkoret att hänvisa till Almegas affärsetiska grundprinciper och IT-tjänster. Jag deklarerar vilken garantitid jag har, det kanske jag ska ha kortare på. Vem äger koden och det som produceras? Hur ser det ut med sekretessen på just det här projektet? Ska det modifieras någonting? Och sen lite debiteringsupplägg. Är det fastpris så kanske man ska komma överens om att debitera 20% vid beställning och sådana saker. Giltighetstid. Hur tänker du leverera? Och hur beställer du? Saknar en sak? Ja! Support. Ja. Bör ligga med och fatta om kontrakt. Ja, många har det så. Jag brukar oftast inte ha det så. Däremot så ska det ju säkerställas att man har budgeterat för supporten. Och det, jag menar, hur vanligt är inte det? Att man sätter igång med ett projekt på 100 000. Sen har man inte tänkt på att det kostar 100 000 att ta hand om det här under ett par år sen. Nackdelen om du inte lägger med dig där. Jag har en nästan 100% success rate på om jag vinner projektet så vinner man alltid det om du står med på den här offerten. Och innan så gjorde jag inte det. Och då var jag nere på 20% eller något. Bra idé. Jag
Jag betraktar det avtalet som något helt annorlunda upplägg, nämligen. Alltså rent juridiskt och attention och så är det en helt annan grej för mig. Så därför så brukar jag alltid ha det som ett eget avtal när det kommer till det. En punkt och en länk till. Ja, och sen är det ju ofta så, vi kommer till det sen, vad jag gillar att göra. Så är jag ju oftast inte där att jag ska hålla på med support. Och det kan också vara så att, för att kontra dig lite grann i det, att har du med support här, jaha, då har de bundit sig för support. Men vänta nu, vi vill ha Jimmy i det här projektet, vi vill ha hans kunskap i det här projektet. Vi vill inte ha hans, det är inte, supporten är inte viktigt egentligen för oss. Nej. Så det tror jag, det är väl olika. Ja. Men jag hör vad du säger, det är väl fantastiskt om det blir en högre... Nej, men som du säger också, det är alltid ett separat avtal för den biten. För den har ju en helt annan typ av livscykel och fungerar på ett annat sätt. Jag kommer lite till den också. Se. Tillbaka dit. Och... Men det är samma med koden där, alltså äger och förvaltar, frågetecken. För att, tänk om de, nu avslutar hela paketet och tack och hej. Sen ringer de om ett år här. Ja. Kan du göra en uppdatering? Ja. Då måste man ju ha avtalat vem som ska. Och det här är jättevanligt. Spara koden liksom. Det här är jättevanligt. Nej. Så det måste man ta hänsyn till och vara väldigt tydlig och göra leveranser och så också. Eller, koden kanske finns där förhoppningsvis också. Ja. Men. Förhoppningsvis är den versionshanterad. Ja. Karin. Och ligger placerad på något bra ställe. Projektet, jag tycker avgörande för att driva projektet är att man behåller fokus som utvecklare och vara liksom göra singeltask. Det här har ni säkert, om ni kör lite agilt så vet ni att det är väldigt tydligt att göra en sak i taget. Det finns massa bra övningar på det. När det gäller modeller och stödsystem så det kan vi prata hur mycket som helst kring, tror jag. Ett tips när det gäller själva projekt, när du väl är i fas med projektet, se till att du får en tidig betalning utav kunden. För här får du ganska snabbt en temperaturkontroll. Hur funkar betalrutinerna? Är kunden verkligen villig? Har man egentligen mandatet? Är det säkerställt och så vidare? Så fixa in en tidig betalning i projektet. Vet du, det brukar du vara duktig på, Jimmy. Ja. Men när det krånglar så är det... säg att man har ett projekt, du har en budget på 400-500 000 ungefär. Ungefär vid, när det är en liten kund som är lite fishy, så slutar de betala ungefär efter halva. Och sen så tar det liksom en faktura och sen en faktura. Så det är väl att ha tajta faktureringar som är med kunder som man känner att de här känner jag, vet jag inte riktigt. Alltså nästan veckovis. Men hur gör du då när du inte får betalt? Då har det... För du kan ju inte bara stoppa projektet heller. Vissa projekt har väl blivit stoppade. Ja. Och andra projekt har tyvärr blivit slutförda. Men det blir ju en tvistfråga helt klart i slutändan. Ja. Och jag tycker nog att ju tidigare man tar itu med det, med den heta potatisen, desto större chans har man att lösa situationen på något sätt. Alltså, jag tycker, vänta inte en vecka, utan ta det på en gång. Vad är det här? Vi har ju kommit överens. Ja, men vi har bara fått fel bankgironummer. Hur ofta har man inte hört det? Ja, men bra, fine. Då är det väl löst om ett par dagar. Så liksom, var tidig där. För det kan vara andra faktorer som gör det. Kanske har kommit någon ny vd eller det har hänt saker internt. Ja, men fine, då får man ju reda på det och tar, liksom, reda ut det. Och hur gör vi nu? Var noga med tidrapportering, behöver jag säkert inte säga. Ni har säkert jättebra system för det. Jag själv använder någon som heter TicTac. Som jag tycker är fantastiskt för att hålla reda på mina egna timmar. Jag kör vab och hela rubbet i den. Ja, jag har total koll på min tid. Harvest tror jag ni kör. Med egna plugins, browser applets, så att vi inte är riktigt nöjda med hur allt funkar. Ett andra kollegor jag har kör tidrapportering i Jira direkt och stödsystem. När det kommer till debiterbart sen i projektet
så tänkte jag ge ännu ett verktyg som jag kallar för debiteringskvadraten. Det är ganska spännande. Det här kan man köra även fast man inte liksom jobbar som egen. Även fast man sitter som en projektmedlem någonstans, så tycker jag att debiteringskvadraten är underbar. Gör en liten bokföring med dig själv då och då i de projekt du sitter i. Vad tycker du om att göra? Här nere är det inte så debiterbart. Här nere så tycker du inte om det du gör. Plocka in dina aktiviteter här, så kommer du få lite karta över vad det är du ska göra för någonting. Om vi ser för mig då, så ja, jag tycker väldigt mycket om DevOps. Alltså deploy-kedjor och utvecklingsmiljöer. Väldigt sällan som jag får betalt för det. Väldigt sällan. Det jag kan hitta är ju att jag själv får nytta av det framgent. Men jag brinner för det. Frontend formligen avskyr jag som person. Nu är det väldigt personligt här. Nu får jag in frontend, det får lägga sig i. Jag tycker varken om det, och det är sällan debiterbart. Kanske kan det hänga ihop. Support tycker jag är jättespännande. Det är oftast väldigt debiterbart. Vi tar några exempel till. Lansering. Utbildning. Brinner inte så mycket för det, men du får betalt för det. Och projektledningen. Inte alltid du får betalt för den projektledning som projektet kräver. Kan vi säga. I just den här bedömningen. Och när du har de här olika aktiviteterna här, då kan du göra en bedömning utifrån det. Och då, när det ligger i den här kvadraten, och då ska du försöka få bort den uppgiften. Du kanske ska ändra på ditt koncept, hur du säljer eller vad du gör för någonting. Försök att få bort det där. Det ska inte ingå i ditt affärserbjudande överhuvudtaget. Bort med det. Nu är jag drastisk. Det är inte alltid man kan göra så. Men liksom tanken och försöka tänka åt det hållet att ja, men det är faktiskt okej att jag ska hålla på med fronten. Ligger den däremot i den här kvadraten, den är alltså debiterbar, men du har inte så mycket passion för det. Lägg ut det. Det finns massor av folk som gillar att hålla på med utbildning. Massor av folk. Du får ju betalt för det. Det är jättebra. Men lägg bort det. Lägg ut det. När det kommer till den nedre där då, så ska du försöka se till, för du har ju fortfarande passion för grejerna. Så du måste omvandla ditt upplägg. Hur kan du börja få betalt för det du gör? Sträva alltid att få in sakerna i den här kvadraten. Jag tycker det är en rätt trevlig debiteringskvadrat. Presentationen och det här finns sen på webben, får länk på det så att alla delar ska vara med. Några funderingar? Jag tycker den är rolig. Mycket bra. Och den där hjälper en att helt enkelt bli bättre som person. Det är fantastiskt bra. Hur många timmar lägger du gratis på ett projekt? Spelar du in nu eller? För det blir ju ganska många timmar. Alltså. Ja, jag brukar räkna ut vad projektet har kostat. Jag lägger in säljtid och garantitid och lite lärtid och sånt. Det lägger jag in och sen så får jag ett utslag per projekt. För vad det blev någonstans. Så, och det är liksom, den siffran kan ju variera allt ifrån. Ja, i hemskaste fall är det ner på 300 spänn i timmen. Och det är jobbigt. Därför att lönekostnadsmässigt så är det ju, alltså en vanlig människa med en vanlig lön, alltså ligger på 500-600 spänn i alla fall. Måste du dra in för att liksom gå runt. Jag har en kollega som jobbar på ett stort koncernbolag. Där har de som direktiv att så fort du får tag på en konsult som kostar mindre än 750 kronor, så är du skyldig att ta den konsulten. Därför att den interna kostnaden på varje person är högre. Sparar alltså företaget på att ta in den personen. Det är lite krasst, men. Så jag försöker hålla koll på det ungefär. Var man ligger någonstans. I det totala i snittet då, per projekt. Det är väldigt intressanta siffror ofta. Och det är jättelätt att glömma bort den där säljtiden som man har lagt ner. Där WordCampen man var på hade tal om projekt. Vilket var det snygga slides alltså. Vi kan inte in. Precis. När det gäller projekt annars så tycker jag den här gamla boken är jättebra.
Varför då? Jo, för att den är så pragmatisk i sitt upplägg. Den är inte så där religiös, utan den är väldigt trevlig i sin ton. Den används som undervisningsbok på högskolan också, kring agila projekt. Så det är mycket Scrum och de bitarna i det där. Men den liksom tar projektet som en väldigt trevlig företeelse och inte så hårt. Så ja, mycket bra skriven bok. Avslutet. Jobba med restlistor, tycker jag då. Oftast i Trello eller i en lista. Restlistan måste vara väldigt konkret. Och den uppkommer oftast när du kör ett fastprisprojekt på något sätt. Och där tycker jag att du ska inte förlita dig till att när kunden väljer att lansera den här sajten, det är då jag får min slutbetalning. Utan uppkomsten av den här restlistan är en överenskommelse mellan dig som leverantör och som kund. Då är vi överens. Ja, men det här är avslutet på vårt projekt. Så jag tycker restlistan är väldigt trevlig att jobba med när det handlar om avslutet. Du måste ha in eventuella garantitider, apropå det här med att få betalt för sin tid. Jag tycker att i avslutet är, och det är egentligen hela projektet, definition of done från Scrum-delarna tycker jag är underbart att jobba med. Vad är klart? Jag är klar. Hur ofta har man inte hört det? Och sen går Jimmy in och testar det där. Det är ju inte alls klart. Ja. Det är långt ifrån klart. Kan det inte. Det är de sista 10%, de är ofta 80% i projektet att genomföra, det vet vi. Men i avslutet så kan man ju också välja vad som är kvar. Vad är det som ska övergå i ett nytt projekt och vad är det som ska ärvas in i supporten? Gör bok för ett avslut. Och sen ville jag då ha supporten som en särskild del då. Med ett eget avtal, för att det är löpande. Man jobbar ju oftast med retainer eller någon timbank på något sätt, en överenskommelse. Man har en tillgänglighet och responstid, man ska finnas där och vara där. Och det är jättelätt att lova det här. Och sen har du 10 såna här. Och sen börjar den äta upp din projekttid från andra. Så det här måste planeras in i din verksamhet. Det är jätteviktigt där. Kanske avsett torsdag förmiddag att jobba med det här. Det är också, tycker jag då, viktigt att man har ett bra stödsystem för support och hantering där. Zendesk och allt vad det är för någonting. Gira. Du kör Gira, tror jag, Jimmy. Ja, eller har ni övergett det nu? Nej, Gira med JEM. Ja. Gira Enterprise Mail Handler. Ja. Ganska många som kör Trello. Ja. Och att budgeten då är säkrad. Det ska man ju säkrat redan. Supporten ska ju vara säkrad innan projekt startar. Och det kan ju vara så när du tittar på din debiteringskvadrat att nej, men du, det där med support är ingenting som jag ska hålla på med. Då kanske det ska överlåtas på något sätt. Hanteras av någon annan. Lite länkar. Jag pratar om statistik. Jag tycker BuiltWith är jättebra sajt att gå in för att kolla. Du kan även se vilka teman är mest populära för WordPress. Det finns massor av olika siffror som man kan vända och vrida på där. IT-telekom, de här Almega-avtalen som jag pratade om finns där. Sliden, det skulle jag vara tvungen att ha med på något sätt där. Jag tycker Softhouse är jättebra kurs. Vill man läsa mer om Scrum så är Softhouse underbara. Duktiga. Online-kurser finns ju också. Böckerna har jag pratat om. Hela den här presentationen och lite, jag skrev ett par bloggposter tror jag också, den här avtalet finns där och den här säljmatrisen finns där. Jag kanske ska lägga ut den där debiteringskvadraten också, som en enkel bloggpost, inget avancerat. Jag glömde faktiskt en sak som jag tycker, det här med fokus och hålla på projekt. Chrome Momentum tycker jag är underbart, så när jag tar upp min Chrome. Det var lättare sagt än gjort, kanske. Kom igen nu. You can do it. Exit, den där va? Och sen när jag tar upp en ny tab här. Det här tycker jag är så skönt. Enkelt. Hur ofta trycker man inte på en ny tab? På en dag. Ganska ofta. Vad är det jag gör för någonting idag? Vad är det jag ska hålla fokus på? Single task.
och ha med den där. Så den dyker upp varje gång jag tar upp en ny flik, så dyker den där upp. Jag har en enkel to-do-lista här. Jag har lite länkar här uppe. Ja, jag gillar den där. Var kommer to-do nu ifrån? Det är någon egen fristående. Tyvärr inte kopplad någonstans. Det hade varit nice, tycker jag. Koppla det till Jira eller Remember the Milk eller vad som helst. Det här är en extension som jag tycker man kan ha på sin dator. Jag gillar det. Ja. Du inser att du precis har svarat på för några år sedan på WordCamp Stockholm. Var det 2012? Eller? Var det? Nej. Så fick Tord uppmaningen att men hur ska vi göra med avtal? Och sa han, vi har ett jättebra avtal. Men vad är det för något? Kan inte du visa det för oss alla andra? Och så blir det pinsamt tystnad. Ja, okay. Nu har du precis fixat det. Ja, ja. Grym du är. Ja, visst. men det var väl alles. Jag tackar så mycket för er tid. Och frågor på det, funderingar, eller ska vi dricka öl? Vilken fråga. Det får vi vänta på de andra. De är nog inte klara. Har vi några funderingar mer som vi vill prata om här kring projekt? Hur många är det ensamma frilansare här? Ja. Ja. Kan ni relatera till vad han säger? Mm. Ja. Då vill även rena underhållsavtal, typ uppdateringar och sånt. Ja. Och där har jag väl insett då med min debiteringskvadrat att det kanske jag inte ska hålla på med. Det blir inte så bra. Typ ManageVP eller något sånt där då? Ja, ManageVP tycker jag är väldigt bra. Mm. Samtidigt som det blir ropa på vargen för den. Så att, ibland blir det att man struntar i den. Men man ska göra axiomet-uppdatering på 30 sajter, det är liksom jävligt smidigt. Jag använder nog mer som ett notifieringssystem, att nu finns det uppdateringar att göra, nu har den pluginen uppdaterats. Mm. Så. För att all min deployment går via Composer och upplägg med oftast med Bedrock och hela den kedjan. För att hålla på och klicka och så, där löser ju ManageVP det på så sätt att du får hjälp med uppdateringarna. Men jag tycker det är farligt alltså. Säkerhetsmässigt så vill inte jag ha några online-uppdateringar. Och blir sajten hackad, då skjutsingen, du vet ju ingenting då ju. Så därför så bygger jag alltid ut koden ifrån repositoriet ut via Compose. Titta på Bedrock, alltså det är fantastiskt hela det upplägget. Du nämner nästan det här, men du stänger av alla uppdateringar för WordPress och notifieringar för kunden. Även om nya uppdateringar åtgärdar säkerhetsproblem i WordPress så stänger av det alltså. Och vad den heter? Uppdatera tema med redigeraren eller vad den heter? Nej, jag menar WordPress core-uppdatering, jag menar. Ja, det okej, det är också, ja. Ja, det stänger också av för kunden. Ja. Och där kan man också stänga av med notifieringarna om uppdateringar. Mm. Problemet är att när du kör in, sorry Hans. Nej. Problemet är när du kör in med en VP och så klickar du det lite glatt och bara, fan, det här funkar skitbra. Och sen så har du tre sajter som exploderat och du har ingen aning. Och liksom som att när jag talade tidigare idag så pratade jag om ett verktyg som vi använder mycket som heter Rave. Där man helt enkelt kör skärmdumpar bam, på massor av sidor. Ja just det, och sen jämför också då förändringar i procent. Jajamän, jajamän. Det kan du använda som regressionstestning, kan du göra. Ja. Men du kan också använda, alltså oftast använder vi den för att banka in en WordPress-uppdatering. För att man vet ju inte vad, det kan vara någon liten ändring på någon liten sida. Mm. Och det är ju ingen i världen som orkar sitta och titta igenom 70 olika sidor och bara så här, men jag kom ihåg att förra gången så var den här 10 pixlar högre upp liksom, på den här undersidan. Det hände ju liksom inte. Så att, och jag menar, den typen av... Ja, det låter väldigt bra. Ja, det är svårt att få det med i ManageVP och så. Utan det är mer klick och sen så hoppas man på det bästa. Mm. Du hade något, Hans?
Jag har glömt bort det alltså. Ja, nu är syret slut. Så det är nej, jag tänkte bara med tanke på det du har visat och så, ja, så känns det inte som att du åtar dig så många mellan 3 000 till 10 000 kronors projekt. Nej, jag klarar inte av det. Det gör jag inte. Jag har inte sådana på hyllan. Men det kan ju också bero på att det har med min passion att göra. Jag vill ju oftast jobba med själva affärsprocessen. Inte egentligen presentation eller en ursäkta mig, men hemsa. Utan det är ju, liksom hemsidan är ju ett nödvändigt ont för att kunna stödja affärsprocessen. De där dokumenten som ska komma automatiskt därifrån, eller den integrationen som ska göras. Det är där min glöd ligger, och då, det slutar jag aldrig på 3 000 kronor eller 10 000 kronor. Det gör ju inte vårt projekt heller. Nej. Men jag vet inte, vad kostar en enkel genomsnittsweb idag? Hur långt är det snarare? Ja. Jag tror den frågan ställdes var på Avdapor eller vad det var härom veckan eller häromdagen. Nej, var det på WordPress-utveckling då? Jag vet inte. Ja, den är alltid med på... Det var förra veckan på WordPress-utveckling tror jag. Det blev ett himla liv. Ja, vad jäkligt mycket. Hur långt ett snöre dök upp? Ja, nej men på varje år så kör ju Automatic en undersökning också. Den frågar hur många timmar lägger ni i snitt på en... vad heter det? Ja. På att leverera en kundsajt. Ja. Det är väl olika. Det är ju snittet, Jimmy. Ja, men... Snittet är olika. Ja, nej, men det är skillnad också. Alltså, om man är en ensam frilansare så alltså så här, jag menar, när jag satt i kalsongerna i mitt studentrum på 17 kvadrat så smackade jag ihop sajter på 2 dagar. Liksom. Och nu... när vi är några fler. Så är det ju liksom att dels har vi större processer och vi har jobbat kanske lite mer mot enterprise-kunder. Ja. Men det blir något annat. Och sen så kanske man inte tycker det är kul. Mm. Att, alltså passionen liksom. Det är inte för att bygga sajter åt... Kajsas hunddagis. Nej. Så. Ja, om det inte är så att hon ska ha ett införande av bokningssystem i det där. Ja, och hantera sin affär, ja, i det där, va? Och då är du där. Ja, gärna. Ja. Men har hon råd med det? Hon? Ja, det åligger också mig som leverantör att hjälpa till att hitta den finansieringen. Mm. Det finns ju ett antal olika, alltifrån EU-projekt till olika finansieringslösningar man kan hitta för att få in pengarna. Mm. Och när du talar om passion där, då kan man ju också säga det som sades innan, att det finns ju faktiskt, nu ska jag varit här idag, men det finns ju faktiskt Internetstiftelsen där man kan faktiskt ansöka, ja, om pengar, ja, få pengar för att göra ett projekt som enbart handlar om att gynna, ja, open source-communityt och internet. Ja. Det ska man inte glömma. Och där tycker jag också att göra teman och plugins och ha med sig, det bidrar ju till sin egen marknadsföring också. Det är ju otroligt skönt att ha en portfölj med sig när man kommer ut till kund. Ett antal. Jag jobbar oftast mot tidningar och förlag av olika slag. Och har jag då med mig ett antal redaktionella upplägg, så här kan man göra i WordPress, så är det underlättar enormt. Och det är bra om man har gjort några av de där plugsen också. Nu tror jag vi ska wrap up. Så går vi upp. Och tack så mycket.